Hej och välkommen till Andreas kök. Idag då ska vi baka macarons. Nu ska vi baka macarons och jag har min medhjälpare här, Rasmus 14 år. Så klarar han av att baka det här, då ska nog du klara av att baka det här. Så att blir det här, ja, går det här åt skogen, då är det ditt fel, inte mitt fel. Vet du vad macarons är för något? Ja. Vad är det då? Det är såna här, ser ut som mini-hamburgare. Mini-hamburgare, ja. Precis, det är små mini-hamburgare. Grunden är en maräng som man då har blandat i mandelmjöl i för att de ska bli lite fastare. Och sen så har du en kräm emellan de här två maränghalvorna. Det kan vara en smörkräm, det kan vara lite sylt eller en ganache. Lite vad man nu vill ha. I den här filmen så är det egentligen att jag ska bara stödja dig. Vad du ska göra. Ja. Och så ska du försöka baka det här. Ska vi se om vi lyckas med det här då. Yes. Jag tycker det blir kul, för du har inte bakat macarons själv. Nej, du gillar bara att äta. Så att vi kommer ta lite mandelmjöl. Och det ska bli riktigt fint. Det kommer stå oftast på förpackningarna att mandelmjöl är väldigt finmalet. Men vi ska få det ännu finare. Då får vi ännu slätare macarons. Men det är inte jättenödvändigt. Sen har vi lite äggvitor som ska vispas upp med strösocker så att vi får den här marängsmeten. Och sen har vi lite florsocker tillsammans med mandelmjölet så att vi fluffar upp det. Lite smak, det blir lite vanilj, extrakt. Och jag tror nog, kanske lite karamellfärg så vi får lite fin färg på det här. Jag tror att det var det. Vi går igenom allting sen ändå. Så att vi sätter igång nu med att väga upp alltihop och börja baka. Det vi ska börja med, det är vi behöver 100 gram äggvita. 100 gram äggvita. Så att det vi måste göra det är att separera äggulan ifrån äggvitan. Det får inte komma någon äggula alls i den här äggvitan heller, då är det kört. Så att jag kommer visa dig här med det första ägget hur du ska göra. Yes. Sen ska du bara repetera. Här har vi vågen. Om vi ställer vikten på vågen och sätter igång den, då får vi den att bli nollad. Att den har räknat in den här. Det vet jag. Ja, så nu blir det minus. Nu blir det att separera. För de här äggulorna behöver vi spara sen till smörkrämen också. Så att vad jag brukar göra när jag knäcker ägg, då knäcker jag alltid mot en plan yta istället för en vass yta, för då kan man pressa in skalet in i ägget. Och det blir inte så bra. Så jag börjar med att knäcka lite lätt. Så att vi får en lite sprickig. Det gör absolut ingenting. Det som kommer börja rinna ut först här är äggvitan. Och det vill vi spara. Och sen så separerar ägget bara lite försiktigt. Och så har vi äggulan kvar här. Försöker vända över äggskalet lite grann så vi får ut så mycket äggvita som möjligt. Det här rinner över. Så. Här är en äggula kvar. Den kan jag lägga i här så att vi sparar den. Nu tar jag fram en extra skål här. För om vi knäcker det här ägget och äggulan åker ner här, då är allt det här förstört. Då är det bättre att man försöker få in äggvitan i den här skålen, så häller man bara över. Och så tar vi den färdiga äggulan ner i den här skålen. Så här får du chansen nu. Yes. Bra. Så tar du där uppe. Försiktigt dela den. Du kan hålla toppen uppåt. Så är det. Och så tar du in fingret där. Och så knäcker du. Håll ägget uppåt bara. Så är det. Och så försöker du bända upp det som ett lock. Så är det. Så. Så tar du loss den. Då ska du bara få i äggvitan. Sådär. Och så ja. Du behöver inte hålla kvar den. Du ska bara äggvitan få ramla ner där. Och så fångar du bra.
Så fick vi den här äggulan och det gör ingenting. För det är lika mycket ändå. Så här har vi en äggula. Har vi 2 äggulor här i. Och vi häller över den där. Nollar vi den där. Och så häller vi över de här. 61 gram. Då har vi 90 gram äggvita. Yes. Antingen väljer man att knäcka ett till ägg. Försöker man bara hälla över lite äggvita. Eller så nöjer man sig med det här. Men då får man ta lite mindre av de andra ingredienserna. Men vi ska ändå ha 5 äggulor ändå. Så det gör faktiskt ingenting. Så vi kan faktiskt göra ett till försök. Så häller vi över lite äggvita på den där. Så va. Försök få över det. Bra. Bra. Du kan ha lite äggvita i det här. Det gör absolut ingenting. Så. Så. Vi häller över det allting där i. Försöker bara hälla över så mycket vi kan. Sådär. Så, äggvita har vi här, äggula här. Den ska vi ha sen. Nu ska vi ha mandelmjöl. Ungefär 140 gram. Men det här är ganska fint, men vi ska få det ännu finare. Så att då har vi en sån här mixer. Vi ska mixa och vi ska ha 140 gram. Och precis som med äggvitorna, eller den här skålen för äggvitorna, så tar vi bara den här rackaren. Ställer den först. Där på och så ska vi måtta in den. 0 gram. 140 gram ska du ha utav detta som vi ska mala i. Mm. 142. Det gör faktiskt ingenting, för när vi ska sålla det här sen så kommer det försvinna några gram. När man sen mixar de här, spelar ingen roll om du gör på 1:an eller 2:an, men man får skaka den lite eftersom att det fina mandelmjöl kommer hamna i botten, så stannar andra kvar. Så att då får man skaka lite så att vi blandar det. Och använder man det här för länge, då separerar man fettet och proteinerna från det här mjölet. Och då får du mandelmjölk istället. Då blir det bara en sörja utav det här. Så att man får köra bara lite i taget så att det inte blir för varmt. Så blir det fint. Så, varsågod. Det tror jag blir bra. Yes. Då var det klart. Det vi ska göra nu, det är att vispa marängen. Och maräng ska man göra i en metallskål eller i en glasskål. Man ska inte använda en plastskål. För använder man plast så innehåller det oftast, det fastnar väldigt lätt fett på väggarna. Och det är som jag sa med äggulan, det är också ett typ av fett och då förstörs hela marängen. Så kommer det minsta lilla fettet in i det här, då får man börja om. Så glas är mycket lättare att göra, metall är också mycket lättare att renhålla. Så det är det. Och för att göra maräng, då har vi äggvitan. Vi ska ha 90 gram socker, det är ungefär 1 deciliter. Antingen man jättenoga och väger det, eller så tar man 1 deciliter. Och för att få den här marängen att bli lite stabilare, inte sjunka ihop, lättare att vispa, så kan man ta någon typ av syra. I det här är det lite citronkoncentrat. Det ger lite smak. Har man inte det här, då kan man använda vitvinsvinäger eller ättika. Det här är surt, det är därför man kallar det för en syra. Men det tar vi sen. Men vi kan ju börja med att, du börjar med äggvitan där i.
kan du få väga upp 90 gram strösocker. Oj, 90 skruvar. 90 gram socker. Nu får du ta ungefär en tesked utav det där. Du behöver inte använda en tesked, men du får ta en tesked och försöka droppa ner där. Använda ögonmått. Det är lite grann. Lite till. Det är bra. Perfekt. Jag är snäll här och jag hämtar elvispen. Så. Du börjar med att vispa det här på medelhög hastighet. Ungefär. Låg medel tills vi får ett fint vitt skum. Sen ska vi börja gå ner med lite socker. Och tar man lite i taget till sockret har löst upp sig. Och så fortsätter man bara vispa. Vi tar det här snart. Så börja och vispa det där till ett skum. På medel? Ja. 1 eller 3? Prova. Mer. Gå på mer. Jag tar mer. Om du vill så vinkla bunken mot dig. Så. Och håll den bara där nere. I botten. Så. Nu kan vi stänga av. Så vi kan prata. Så. Nu har vi fått ett fint vitt skum här. Det behöver inte bli mer. Men nu ska vi ner med det här sockret. Sen samtidigt som du vispar. Och då häller du i lite grann. Ett par matskedar. Så vispar man hela tiden. Tills man märker att det börjar lösa upp sig. Och sen så häller man bara på mer och mer socker. Och nu kommer vi få vispa det. Det kommer säkert ta 5 minuter. Så då börjar vi med det. Vilken hastighet? Medel. Eller medelhög. Du kan ta lite mer. Sådär. Ge mig mer. Mer socker. Mer. Ja, det är ingen fara. Så här. Kan du hälla i mer socker? Ja, lite mer. Bra. Bara fortsätta vispa. Mer socker. Så, bra. Nu är det snart ser ut som marängsmet. Ge mig mer socker. Sista. Ja, hälften av det där. Resten av sockret då. Ja. Så, stänger vi av den. Ska vi kolla här. När man får de här topparna. Nu börjar den här bli tjock. Men när vi får de här topparna. Då betyder det faktiskt att den är klar. Vad man kan göra är att man tar en liten sked och smakar. Och så känner man om det finns några sockerkristaller kvar. Då tar man bara lite. Smakar maräng. Och du kände inget socker heller. Alltså, nej. Och det här ser jättebra ut. Den är ju fortfarande fluffig och håller sig kvar. Marängen är klar. Det är inget problem. Man brukar ibland testa också med maräng att om man vågar ha den här skålen över huvudet, då är den klar. Varsågod. Yay! Bra. Vågar man göra det, då är den klar. Och är den kvar, då är den klar. Och ramlar den över huvudet, då får du börja om. Men ja, det vi ska göra nu
Vi har ju det här fina mandelmjölet nu. Sen har vi florsocker. Där ska vi blanda ihop med en sil ner i en bunke så att det blir riktigt, riktigt fint. Så att vi inte får några stora klumpar. 130 gram florsocker. Det här brukar man också ta på gram och inte deciliter för det är så kompakt. Så du får väga upp 130 gram. 132. Ja, godkänt. Bra. Nu tog jag en stor sil. Man kan ta en liten också, men det går fortare med en stor. Men ja, det är egentligen bara att börja sila. Det och det här, det ska bara ner. Och så är det bara att börja skaka. Det faktiskt. Mjölet, det är bara att hälla i. Allt ska i. Får du blanda det där också. Den tekniken jag använder. Nu är det vänsterhänt, men det spelar ingen roll. Ta tag med en slickepott med hela handen istället. Så kan du dra runt ordentligt så här. Mot kanten och nerifrån och upp. Kanten. Men att använda hela handen istället för bara små fingrar. För så här, det går inget bra. Då skär du igenom. Så har du handen och en cirkulär rörelse. Det ska ju ner här i. Men man börjar ju lite i taget. Sen är ju frågan också. Nu är det här vit maräng. Om du vill ha en färg på det ska man hälla ner lite karamellfärg. Och då måste vi göra det nu innan det här åker ner. Så om du vill ha en färg, då har vi både gul eller grön att välja på. Så vad känner du för? Vilken smak skulle du ha? Det är ingen smak, det är bara färg. Någonstans sen på själva makaronen. Själva makaronen, den smaken jag fick tag på var citron. Då kör vi gul. Då blir allting gult då, om du vill det. Då tar vi gul färg. Då kan du börja vispa igen på låg hastighet. Så är den. Så börjar du med några droppar bara. Oh. Det där var inte några droppar. Nu blir det gult. Yep. Vi får se. Då har du de här stiffarna. Då kan du börja med att blanda ner hälften av det här mjölet och florsockret ner i marängsmeten. Mer. Så. Börja där. Du får använda den här slickepotten och så ska du vända runt allting. Precis som du gjorde när du blandade florsockret och majs eller mandelmjölet. Får du försöka dra runt hela tiden. Här ska man inte vispa utan här är det viktigt att man drar runt. Och sen går nerifrån och upp och vänder in det. Viktigt är också att du verkligen kommer ner i botten och skrapar upp det. Så att du som en spade och gräver nerifrån också. Du kan ta alltihop. Kolla. Du ser när jag gräver verkligen här. När jag går ner med slickepotten ordentligt och vänder upp den. Så får vi ta lite efter kanten. Fastnar. Och underifrån och över. Underifrån och över. Så nu ska vi komma till det här med konsistensen. Och veta att den är klar. Man kanske kan tro att den här är klar nu. Men egentligen tycker jag att den här är lite tjock. Egentligen ska man ta upp lite utav smeten. Så ska man nästan, att den ska nästan börja rinna. Och så ska man nästan kunna forma en 8. Så ju mer vi kommer röra den här smeten nu, desto
lösare kommer den bli. Så när man har rört ett litet tag får man ta upp smet, upp och så får man försöka forma som en 8. Men just nu så märker vi att den absolut inte hänger med. Den kommer bara att droppa ner som klumpar. Så du får fortsätta och veva och röra. Ja. Fick du veva någon minut till där. Nu börjar den bli lite lösare, det ser vi. Så tar vi den här smeten. Och då ska man bara, nu ser man att den börjar rinna. Och så ska man nästan göra en 8. Ett par drag till här. Sen är den klar. Jag tror att den här är kanske för liten. För egentligen ska du ha en rund tyll. Egentligen. Vi får prova med den här. Annars får vi byta till någonting annat. Ett stort glas. Den där. Mycket lättare. Och hälla ner den där i. Utmaningen här för dig, det är att spritsa de här makaronsen här. Egentligen för att göra någonting lättare, för egentligen ska de ju bli lika stora. Och då brukar man egentligen rita ut på det här bakplåtspappret. Cirklar, om man har någon form att rita. Men det struntar vi i idag. Nu får du det lite tuffare. Så utmaningen är, nu ska jag bara visa dig. Ta ner den och så spritsar man och låter man det få flyta ut lite så här. Och nu känner jag mig nöjd. Så, och så kan man twista till det lite. Så. Kom den där. Utmaningen blir att försöka göra nästan lika stor. De kommer flyta ut lite grann. Så. Nästan. Så då får du fortsätta. Kanske inte lika nära kanten. Och den är lite trög. Så börja bara lite försiktigt. Stopp, kanske. Här. Ja, prova där. Det har varit jättelitet. Och den flyter ut. Inte så där mycket. Ja, den har varit lite stor. Nästa. Får du ta där. Två brickor. Eller plåtar. De här två de gjorde jag också i början. Misslyckat. 27 stycken. Det har varit några där. Och sen har vi några här. Den här brickan fick jag göra. Men övning är färdighet. Sen ser du ju att de här kanske sitter lite för tätt och de här lite... Men det är sånt som man brukar göra. Nu är det ingen fara för nu kommer det. Men har man lite mer mellanrum när de åker in i ugnen så får man lite bättre gräddning. Men nu ska de här faktiskt stå och lufttorka. Så att den här glansigheten försvinner. Och sen ska man kunna röra dem sen lite grann och känna att de är torra. Att man inte får någon maräng på fingrarna. Men man får inte trycka för hårt. Men... Nu är det som så att det kan finnas lite luft i de här rackarna. Mm. Så att om man ska bli av med luften. Tar man upp den här och så får man dunka ner den några gånger i bordet. Så får du göra så på din också. Så att förhoppningsvis så kan den här lilla luften tryckas ut ur smeten. Bra. Man behöver inte vara rädd. Så. Bra. Det här får lufttorka i ungefär en halvtimme, 40 minuter. Mm. Om man är orolig, för ugnen är ändå inte igång, då kan man faktiskt ställa in det här i ugnen. Så behöver man inte vara orolig att det kommer något damm och smuts på dem. Eller något. Så jag tycker att vi gör det. Det var första steget. Nu har vi gjort själva kakorna. Nu ska det här få torka en stund. Sen tar vi ut dem. Sen ska de få gräddas i ugnen. 150 grader ungefär i 15 minuter. Sen ska de få svalna. Och när de svalnar, då ska vi göra den här smörkrämen. Så vad tyckte du om det här då? Och baka. Det var jobbigt. Jobbigt och kul. Jobbigt och kul. Mm. Du lär dig något nytt. Ja, ja men det blir bra. Nu ska vi... Eller du ska diska. Sen ska jag ta det bra.
Så, då är makaronsen, de har fått torkat här. Det tog ungefär 60 minuter, så det tog lite längre tid än vad det brukar. Men den här glansiga ytan har blivit lite mer matt. Och känner man försiktigt på dem så får man ingen makaronsmet på fingret. Och det har blivit en tunn skorpa. Så att man får vara försiktig så man inte trycker igenom. Det vi ska göra, sätta igång ugnen på 150 grader. Och därefter så åker de här in i ugnen i ungefär 14-15 minuter. Efter halva tiden, ungefär 7 minuter, tar man ut plåten och vänder på den. Bara för att man ska försöka få en liten jämnare fördelning. Och under den här tiden då ska vi göra den här fransk smörkräm. Som man kallar det för. Ja, i Frankrike då kallar man det bara för smörkräm. Och det är bara lite ihopvispade ägg och lite smör och socker och vatten. Men det går vi igenom snart. Nu sätter vi igång ugnen. Då ska vi ha smörkräm. Påbörja. Då behöver vi 225 gram smör. Och det här ska vi få rumsvarmt. Och för att det ska komma upp i temperatur snabbare så är det bättre att man skär lite tunnare skivor först. Men 225 gram ska vi få på vågen. Du kan försöka skära ungefär 1 centimeter tjocka skivor och lägga på vågen tills du får 225 gram. Kom igen nu. Det är bara att ta så. Smör brukar fastna. Men jag brukar ta här på baksidan så. Titta. Blipp. Nu lossnar det nästan. Wee. Sista då. 50 gram. 50. Nej, 25 är det. 225 gram ska det vara. Jag sa fel. 225. Nej, jag tror nog det där. Jag tror det där blir 25. Så. Slida. Bra. Ja, men du ska du bara 5 gram ändå då. Ugnen är varm. Du får ta en av plåtarna då. In i ugnen. Yay. Ja, bra. Det är spännande inför bytet. Så, nu har det gått 7 minuter. Tyst. Bra. Stäng. All värmen går ut. Så, bra. Hur många minuter ska den vara inne nu då? 8. 7. Ja, 7-8. Bra. Yay. Så, får man vila lite då. Så tar vi in den andra plåten så länge. Macarons. Nu är de på bordet och svalnar. Och nu ska vi göra smörkräm. Yes. Du ska göra smörkräm. Det här är en liten svårare version av smörkräm. För man kan egentligen, det finns en version när man egentligen bara tar smör, flor, socker och blandar det med lite ägg. Den blir inte lika god och inte lika krämig. Så vi ska göra en lite svårare. Ja. Lika bra att göra det.
Men det vi ska göra är att vi har ju lite ägg kvar. Det här nu har jag förberett här så att det är lite lättare för Rasmus att göra. Men vi har ju kvar de här äggulorna där. Som vi sparade från när vi skulle göra marängsmeten. 4 deciliter vatten. Vi har 100 gram strösocker där. Smöret, det ska vi ta sen. Och så en liten metallskål och en visp. Det Rasmus ska få göra nu, det är egentligen att ta en kastrull, sätta den på medelhög värme, i med 4 deciliter vatten och vispa ner 100 gram strösocker. Och det här ska koka upp och det ska ungefär komma till 117 grader. Det kan bli 117, 18, kanske 119 grader, men helst inte under och helst inte över, för då blir det nästan lite karamell. Och strax innan du har kommit upp i de här 117 graderna, då får du ta äggulorna och vispa dem lite grann så att de redan är uppvispade. Vi väntar på att sockerblandningen blir 117 grader. Och då ska du ta den från spisen och hälla långsamt ner i äggsmeten samtidigt som du vispar. Så det blir lite svårt. Så det blir utmaningen. Men det blir nog bra. Sen ska du få vispa. Det är ganska kritiskt. Du måste vispa hela tiden tills de här äggen har kommit ner i temperatur. Ungefär till 30 grader. Det tar ungefär 5-10 minuter att vispa. Men vi har elvisp så vi slipper handvispa. Men ja, jag har förberett lite. Så vi ska i alla fall börja med att koka upp vattnet och socker. Och lilla, precis. Och sätter den på 7 kan du göra. 7 av 9. Perfekt. Vatten. Allting på en gång. Ja, 100 gram. Ja, vad kan man säga? Jag lär ut fel. Ja, jag råkade ju säga 4 deciliter vatten. Men det ska ju vara 0,4 deciliter vatten. Jag tänkte bara, varför tar det så lång tid? Vad har vi gjort fel? Men ja, så nu börjar vi om. Så nu gör jag det här i början i alla fall. Så får Rasmus ta över. Det är bara att erkänna sina misstag. Det är samma ändå. Ägggulorna. Lägga ner dem i skålen redan. Vispa lite grann. Så att det fluffar upp sig lite. Det blir bra. Det du kommer få göra nu, det blir det här momentet att du ska både hälla och vispa sen. Så att du är ju vänsterhänt. Så att du har elvispen så och vispar. Så har du kastrullen. Behöver inte ha vispen i. Så tar du kastrullen, står här och häller väldigt liten långsam stråle och vispar. För blir det här för varmt, då blir det äggröra. Då får vi börja om. Yes. Ja. Vad har vi? 115, 116. Nu, 118. Ska vi köra? Nu kan vi köra. Så. Stänger av plattan. Nej, hjälper jag dig. Så. Då börjar du med att sätta igång vispen. Och vispar ganska snabbt. Jag tror bara jättelite. Väldigt lite. Så vispar du där. Så häller du ner mer. Försök hälla på visparna. Det är på hög hastighet.
Vispa och röra. Så ska vi vispa så att det här kommer ner till alltså rumstemperatur. Ska vi tillsätta lite smak redan nu. Ingen färg med smak. Här har vi lite vanilj. Ungefär en tesked kan du hälla i där i. Och sen ska vi även ta sån här citronarom som får bli dagens lilla smak. Sånt där finns ju i päron och arrax och allt möjligt. Punch. Och den här är inte lika stark. Så jag kan nu nog ta 2-3 teskedar. Sen får vi smaka av sen. Det var 1 kanske. 2. Och 3. Då såg jag lite för lite av den här. Det beror på vad man vill ha för smak. Sådär då. Får du vispa upp det där då. Så, ska vi smaka. Det här var jättegott. Det är nästan som citronglass. Det här var jättegott. Men nu ska vi ner med smöret. Det är smöret du har där. Det ska du vispa ner lite i taget. Så en klump i taget? Ja. Vi tar väl hämtar en kniv här. Så får du vispa. Och så att man kan ju avbryta också. Man måste inte vispa hela tiden. Det blir jättebra. Så, ner med den. Den ser nästan helt klar ut. Men, och det är en del, fortfarande lite smör kvar. Men den här ska faktiskt i. Men vi kan faktiskt smaka av den. Gott. Mycket smör. Jag tycker vi ska ha i lite mer citron. Nu gör vi det. Nu hjälper jag till lite här. Men någon tesked bara. Så. Sen vill jag ha i lite mer vanilj. Sen ska vi få lite färg på det här, tycker jag. Då tar vi den här lilla färgblandningen. Då tar vi någon på teskedar. Så. Så bara börja vispa. Fick vi en ganska gul häftig färg här. En ny sked. Det var gott, tycker jag. Måste vispa lite mer bara. Sen är den klar. Då är det bara att skopa i här då. Ska jag vara lite snäll här. Och hålla i då. Det här kommer inte gå bra. Så. Försök ta de här och försöka para ihop dem med varandra som har ungefär samma storlek. Just. För då blir de väldigt fina. Och sen spritsar vi dem. Så det blir lite pussel där. De här två blir nog inte så svåra. Jag har större, där mindre. Det vart ju bra. Spritsning. Egentligen ska man ha en annan tyll. Den här är lite spretig. Egentligen ska man ha lite mindre och rund så att man bara drar runt den. Men man tar en topp. Jag brukar bara ta lite försiktigt i mitten. Så. Lägger jag den där. Tar jag den andra. Så får jag pressa till den lite. Skulle ha varit lite tjockare. Jag skulle ha tagit lite mer. Ta där.
Nej. Oj. Så får du ta mindre än vad jag gjorde egentligen. Sådär, det där räcker faktiskt. Eftersom att vi har lite fel tyll så blir det de här konstiga blomformen. Det är macarons. Är du nöjd? Ja. Det var första gången. Ja. Nej, men det här är bra. Alltså det är ju... Vi har haft lite oflytta med... lite otur. Det är sånt som händer, men som sagt man måste öva så blir det bättre. Så var det jag som klantade till mig med vattnet och sockret. Men det var bara att göra om, det spelar ingen roll. Men andra gick ju bra. Nu är det bara... Sen skulle de här helst vara i kylen så att den här smörkrämen stelnar till sig så att det blir liksom ordentlig kräm. Men vi får ju provsmaka ändå. Eller hur? Yes. Det är jättegod citronkräm. Om man säger lemon curd-aktig sorbetglass, alltså citronsorbet. Ja, men det här skulle du vara nöjd med. Det här får du göra till mamma. Din mamma. Då blir hon stolt. Nej, men det här är jättegott. Så att, ja, om min 14-åring klarar av att göra det här med lite hjälp, då hoppas jag att dina barn gör det i alla fall. Men jag är nöjd. Jag hoppas att det kanske blir lite fler bak med dig då. Får säga till sen vad du vill göra sen. Och jag hoppas att ni gillar det här klippet. Det kanske är lite stökigt klippt och så vidare, men vill du göra någonting nytt? Rasmus ville jättegärna baka det här, så varför inte? Det var kul för mig också att försöka lära ut lite. Så hoppas ni gillar det här klippet. Följ mig på Instagram, Andreas_kok. Där det kommer saker som händer i livet. Och om ett par månader då är det ju racing-säsong för dig. Och ingen motorcykel. Då kommer det lite filmer med motorcyklar och bilder på honom där. Men ja, prenumerera, likea, skriv någonting i kommentarerna. Och hoppas att vi syns snart igen. Tack, hej då! Ha det bra.